morgon. Vi ska vårstäda. Eller är det höststäda man gör, men vi ska vårstäda i alla fall. Städar, roligt. Nu ska jag äta frukost. Matta ska äta. Och får man äta skuld tjorvbröd. Tjorvbröd, ja. Och jag ska äta krem. Sen ska vi städa hela dagen, eller så länge vi orkar. En kvart. Just det, jag fick det alltså. Nu ska vi börja städa. Vi ska börja med nattis garderoben. Ta så bra projektet först, ja. Jag är garderoben. Den är inte så farlig. Vi ska nog fixa till lite. Men... Okay. Nu börjar jag här. Det går igen. Hej, hur går det? Gudda! Jag tror det går bra. Ja, vad har vi till vägen då? Jag ska kasta. Det är tyvärr det. Det högre är bara typ sänkade kvar som ska sorteras. Ja, det är en timme in i matchen. Nu ska den här kommer bara... Jävlar. Det är riktigt bra bild. Ja, det ser hur... En timme.
timmes uppdateringar. Yes. Hej Sveits! Spegelväll, men kvart i fem. Ja. Började för, ja, 2012, så 4 eller 5 timmar sedan började vi. Yeah.